I denna genomgången ska vi göra uppgiften hastigheten y meter per sekund hos ett föremål som får falla fritt. Sträckan x meter beskrivs enligt en förenklad modell av funktionen. Då skriver vi ner denna i vårt kollegieblad. Y är lika med 4,4 gånger roten ur x. Men vi nöjer oss inte där utan vi skriver också vad y är. Y är meter per sekund och x är meter. Så vi vet vad de där variablerna betyder. Och så ska vi räkna ut hastigheten för ett föremål som faller 10 meter i A-uppgiften. Det vill säga, vad är det som är 10? Jo, x är ju meter, så x är lika med 10. Så då byter vi ut x:et mot 10. 4,4 gånger roten ur 10. Och så får vi slå in detta på miniräknaren och då får vi det ungefär till 14. I B-uppgiften då faller föremålet 20 meter. Det vill säga vi byter ut x:et mot 20 istället. Så vi får 4,4 gånger roten ur 20. Och slår vi det på miniräknaren får vi ungefär 20. Och slutligen C-uppgiften då faller föremålet 40 meter. Och på samma sätt så byter vi ut x:et mot 40 då i det här fallet. 4,4 gånger roten ur 40 och detta är ungefär 28 meter per sekund.